السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده له فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بتكر الله عز وجل och vi prisar honom för alla de gåvor vi har fått. Och Allahs gåvor är väldigt, väldigt många. Om vi skulle försöka räkna dem så skulle vi inte klara av att göra det. Den största gåvan en person kan få är att Allah Azza wa Jal vägleder honom eller henne till al-Islam. Eftersom al-Islam är en gåva som Allah Azza wa Jal endast ger till dem han älskar. Tro och vägledning ger Allah Azza wa Jal endast till dem han älskar. Medan det här världsliga livet, pengar, rikedom och det som vi ser runt omkring oss, ger Allah Azza wa Jal till dem han älskar och inte älskar. Vi ser att det finns människor som inte tror på Allah Azza wa Jal, som har det gott vad gäller det världsliga. Och det här ska man inte luras av. Eftersom Allah Azza wa Jal ger de sakerna till dem han älskar och inte älskar. Medan al-Islam och tro är något Allah Azza wa Jal ger endast till dem han älskar. Så det är den största gåvan. Vi tackar också Allah Azza wa Jal för att vi har kunnat samlas här idag. Och vi vill passa på att tacka dem som anordnar ifrån Örebros moské för att de har bjudit in oss och anordnat denna träff. Som vi hoppas ska vara en träff där vi kan lära känna varandra. Bröder och även systrarna som lär känna varandra. Det är en stor gåva att Allah Azza wa Jal låter oss träffas och samlas på det här sättet. Så vi tackar Allah Azza wa Jal för det, men vi tackar också dem som har anordnat det här. Och Allah Azza wa Jal belönar dem för det. Och vi kom lite senare än vi hade beräknat på grund av att vi reste från Stockholm. Så må Allah belöna er också för era tålamod. Ämnet fick jag höra skulle vara stadfasthet. Eller hur man ska vara stadig eller fast som muslim på sin religion. Och det var lite annorlunda än det ämnet som jag hade givits. Men inshallah ta'ala så kan vi ändå försöka att dela med oss av några nyttor som handlar om al-istiqama. Att vara stadfast som man brukar översätta det till. Vi kommer också prata lite grann om taqwa, Guds fruktan. Och vi kommer inshallah ta'ala hålla det ganska kort. För sen så hörde jag att det var lunch och kanske de flesta sitter och väntar på lunchen också. Så jag ber er att ha lite tålamod tills dess. Men wallahi, vi är mycket glada över att komma hit och träffa våra bröder och försöka lära känna varandra. Som vi nämnde inledningsvis så är islam den största gåvan en person kan få. Så vi måste tacka Allah Azza wa Jal för att han har fört oss ut ifrån mörkret in i ljuset. Bort ifrån mörkret som är att inte tro på Allah. Mörkret av att göra kufr och shirk, dyrka andra än Allah. Synder, allt är i mörker. Islam är ljus. Lydnaden till Allah är ljus. Och Allah nämner att han tar dem ut ifrån mörker in till ljus. Så vi måste lära känna och ha kunskap om vad islam är för någonting. För när vi vet vad islam är för någonting och vilka nyttor islam för med sig, så gör det att vi blir ännu mer tacksamma. Så broder Osama kommer inshallah hålla den senare föreläsningen som just handlar om islams förträfflighet. Vilken stor gåva den här religionen är. Men vi måste lära känna religionen islam, vad islam egentligen är för någonting. Och vi måste också lära känna våran skapare som har skapat oss. Vi måste lära känna Allah. Vi måste lära oss saker och ting om Allah Azza wa Jal, vår Herre och Skapare. Allah Azza wa Jal, han säger i Koran, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسِ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Att jag har skapat el-jinn och människorna för att de ska dyrka mig. Det här kräver kunskap. Vi måste känna till vår Herre så att vi kan dyrka honom på ett korrekt sätt. Vi måste känna till vår profet sallallahu alaihi wasallam och vad han kom med för budskap så att vi kan dyrka Allah Azza wa Jal på ett korrekt sätt.
Och när vi lär oss om Allah Azza wa Jalla, och när vi lär oss om al-Islam, och när vi förstår vilken stor gåva det här är, då blir man tacksam. Istiqama brukar översättas som stadfasthet. Stadfasthet kanske inte är ett helt korrekt ord, men det betyder att man, som man kanske förstår av ordet stadfast, att man är stadig och stabil i sin religion. Att man utför det man ska utföra vad gäller de plikter man har. Och att man håller sig borta ifrån det som Allah Azza wa Jalla har förbjudit oss för. Eller förbjudit oss från. Och vi måste tänka på att vi är i det här livet en begränsad tid. Vi lever inte i det här livet för evigt. Om vi nu har fått islam som är en mycket stor gåva, så måste vi ta tillvara på den så länge vi lever. Och ingen vet hur länge han eller hon kommer att leva. Ingen vet när döden kommer. Så man ska ta tillvara på de dagarna man har, innan det är för sent. Därför när döden kommer, så är det för sent för en person att komma tillbaka till det här livet och göra goda handlingar. Det är för sent för personen att då ångra sig och säga nej, men jag vill komma tillbaka till livet och vara stabil och stadfast i min religion. Då går det inte. Då är det för sent. Och när man står upp på domedagen, så kommer människor att ångra sig. Ni vet den här känslan när man biter sig i handen över att man ångrar någonting. Den känslan har vi alla kanske haft i det här livet. Att man ångrar någonting som man inte gjorde, men som kanske var ganska lätt att göra. Och så förlorade man någonting på grund av det. Så man får den här känslan att man ångrar sig och biter sig i handen. På domedagen kommer människorna också att ångra sig, och det kommer vara ångestens dag och klagans dag. Allah Azza wa Jal, han säger i Quran vad som betyder på svenska: och varna dem för jämens dag, då allt ska fullbordas och Allahs domar ska falla. Men nu i det här livet så gör de sig inga bekymmer för den dagen. De tror inte ens att den ska komma. Och Allah Azza wa Jal, han säger en annan vers som på svenska betyder: räkenskapens stund, alltså domedagen, kommer allt närmare människorna. Men de vänder sig bort som om att de inte bryr sig när frågan förs på tal. Vi vill inte tillhöra de människorna som hade chansen att praktisera vår religion i det här livet, men som inte tog det. Och som ångrar sig när det är för sent. Utan vi ska istället försöka vara de människorna som rannsakar oss själva i det här livet innan det är för sent. Att man tittar på sig själv och rannsakar sina handlingar och tittar på sina handlingar och försöker döma sig själv. Vad är det egentligen som jag har lagt fram för morgondagen? Vad är det egentligen som jag har gjort med den här gåvan islam som jag har fått? Vad är det egentligen som jag lär mig om min religion, om min profet, om min skapare och herre? Det kom en man till profeten sallallahu alaihi wasallam och frågade om domedagen. När är domedagen? När kommer domedagen att vara? Och det är en fråga som människor fortfarande talar om. De filosoferar och talar mycket om när domedagen ska komma. När kommer jordens undergång? Och då med jämna mellanrum så kommer det människor som påstår att i år kommer jorden att gå under. Det kom en man till profeten sallallahu alaihi wasallam och frågade: när är domedagen? Titta vilket svar han fick tillbaks. Profeten sallallahu alaihi wasallam svarade honom och sa: vad har du förberett för dig? Det viktiga för oss är inte att ta reda på eller försöka ta reda på när domedagen är. Det är ändå ingen som vet förutom Allah Azza wa Jalla. Utan vad människan ska titta på är: vad har jag förberett inför den dagen? Så vi måste fråga oss den frågan också. Allah Azza wa Jalla nämner i Quran: ya ayyuha alladhina amanu taqullah, o ni troende, frukta Allah. Och vi kommer att prata lite grann kort om Guds fruktan. Och låt var och en, säger Allah i betydelse, och låt var och en av er se vad han har förberett för morgondagen. Det är en uppmaning från vår skapare att vi ska titta på: vad har vi förberett inför morgondagen? Vad är det vi har lagt fram av handlingar? Förbereder vi oss verkligen för det som kommer efter det här livet? Eller lever vi det här livet som om det vore för evigt? Profeten sallallahu alaihi wasallam har lärt oss att vi ska leva i det här livet som om vi är främlingar eller på resande fot. En som är på resande fot, som bara passerar förbi,
så ska vi vara vad gäller det här livet. Vi ska inte tänka att vi kommer att vara här för evigt. Vi ska fastna i det här livet för evigt. Det här livet är kort om man jämför med nästa liv som varar för evigt. Så vi ska ta ifrån det här livet det som gynnar oss i nästa liv. Så vi ska leva i det här livet som om vi vore främlingar eller på resande fot. Vad gäller att vara stadfast eller ha istiqama, så nämns det i Al-Quran och det nämns också i profeten sallallahu alaihi wa sallam sunna. Det nämns i Koranen och det nämns även ifrån vår profet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Och även profeten sallallahu alaihi wa sallams följeslagare har pratat om vad stadfasthet eller istiqama är för någonting. Ni kanske känner till Abu Bakr radiyallahu anhu, som var en av profeten sallallahu alaihi wa sallams närmaste följeslagare och den första khalifen. Han förklarade istiqama och han sa, det betyder att människorna inte gör kyrk, alltså de dyrkar inga andra vid sidan av Allah, utan de är stadfasta på och de viker inte bort ifrån la ilaha illallah. Det här är hans förklaring på istiqama. Att människorna inte viker av ifrån la ilaha illallah, trosbekännelsen som ni känner till, och som betyder att ingen har rätt att dyrkas förutom Allah. Och det stämmer också överens med det som vi sa var syftet med att Allah har skapat människorna. I den versen vi läste som betyder att Allah har skapat jinn och människorna för att de ska dyrka honom. Det här är betydelsen av la ilaha illallah. Så att vara stadfast betyder att man inte viker av ifrån la ilaha illallah. Man gör inte shirk. Det innebär också att man inte syndar gentemot Allah. Och det innebär att man är gudsfruktig. Så de två ämnena har mycket med varandra att göra. Istiqama har med gudsfrukten att göra. Och profeten sallallahu alaihi wasallam sa i den hadithen som vi hade tänkt gå igenom, men som vi nämnde väldigt kort, där han gav ett råd som är ett mycket omfattande råd för oss muslimer. Och om man reflekterar över det här rådet så finner man att det innehåller mycket, mycket stora nyttor. Där profeten sallallahu alaihi wasallam sa, ittaqi la haytha ma kunt. Frukta Allah vart du än är. Och sen sa profeten sallallahu alaihi wasallam i betydelse och följ upp en dålig handling med en god handling som suddar ut den dåliga handlingen. Tack på ett mycket stort ämne. Guds fruktan är ett mycket, mycket stort ämne. Men om vi ska sammanfatta det så skulle man kunna säga att taqwa, Guds fruktan, är att man lyder Allah i det som han har beordrat och man håller sig borta ifrån det som Allah har förbjudit. Om ni tänker på den definitionen så ser ni att det har ett starkt samband mellan taqwa, Guds fruktan, och istiqama, stadfasthet. Om Guds fruktan nu är att en person gör det Allah har beordrat och han håller sig borta ifrån det Allah har förbjudit, då skulle ni kanske kalla den här personen för en person som är stadfast i sin religion, eller hur? Han har istiqama. Han gör det Allah beordrar och han håller sig borta ifrån det som Allah förbjuder. Så en av förklaringarna till istiqama är att man är Guds fruktan. Och att vara Guds fruktig, taqwa, är en anledning till att man får istiqama, stadfasthet. Nämligen att man gör det Allah har beordrat och håller sig borta ifrån det som Allah har förbjudit. Och Allah Azza wa Jal, han har uppmanat oss till att vara stadfasta, som vi översätter det till. Fastaqim kama umirt. Allah Azza wa Jal, han säger till profeten och de troende att man ska följa den raka vägen, man ska vara stadfast precis som du har blivit befalld. Och den här uppmaningen gäller profeten sallallahu alaihi wasallam och de troende. Så istiqama är alltså att man följer Allahs raka väg. As-sirat al-mustaqim. Och ni känner igen det här ordet säkert från när ni läser al-Fatiha i bönen. För i bönen så gör vi en dua. Varje gång vi ber, och vi måste göra den här duan. Eftersom vi i varje bön ber Allah, ihdina sirat al-mustaqim, eller hur? Vi ber Allah i varje bön att han ska vägleda oss till den raka vägen. Då kanske någon säger, jo, men om jag redan är muslim så är jag vägledd till den raka vägen. Men det betyder också att man ber Allah att man ska hållas kvar på den raka vägen efter att man har fått vägledning till den raka vägen.
Att man alltså ska hållas kvar och vara stadfast på den raka vägen. Så istiqamas stadfasthet är att man följer den raka vägen, as-sirat al-mustaqim, att man följer den sanna religionen utan att man viker av ifrån den, varken till höger eller vänster. Och vägen till paradiset är en enda väg. Vägarna till paradiset är inte fler vägar, utan det är en väg, och det är att man följer Allahs raka väg, as-sirat al-mustaqim. Att följa den raka vägen innefattar att man gör det man har blivit beordrad, och att man håller sig borta ifrån det som Allah har förbjudit oss för, eller förbjudit oss från. Profeten sallallahu alaihi wa sallam, han gav ett annat råd i denna hadith till en man som kom och frågade, och han fick till svar: قُلْ آمَنْتُ بِاللَّهِ ثُمَّ اسْتَقِمْ. Säg jag tror på Allah och var sedan stadfast i det. Säg jag tror på Allah och var sedan stadfast i det. Så en muslim ska hela tiden sträva efter att inte bara säga jag är en troende och sen nöja sig i det. Utan han och hon strävar efter att lära sig sin religion. Förstå vad den raka vägen innebär. Lära sig om profeten sallallahu alaihi wasallams sunnah, hans väg och hans vägledning. Att ta reda på vad är det Allah har beordrat mig med så att jag kan göra det. Att ta reda på vad är det Allah har förbjudit mig från så att jag kan hålla mig borta ifrån det. Och jag tror att föreläsningen innan just handlade om kunskap. Eller? Så ni har hört innan om hur viktigt det är med kunskap i religionen. Och en del är det att de säger att den raka vägen, om du ska sammanfatta det, så består den av två saker. Den raka vägen och Allahs religion består av två saker. Eller ilm och nafi, nyttig kunskap eller korrekt kunskap, och goda handlingar. Och för att vi ska kunna göra korrekta goda handlingar så måste vi först ha kunskap. Därför det räcker inte med att en människa vill göra gott. Det räcker inte med att man har en god avsikt. Många människor kanske vill dyrka Allah, men de gör det på ett helt felaktigt sätt. Det räcker inte att bara vilja gott. För att Allah ska acceptera våra handlingar så krävs det två stycken villkor. Det är att man gör handlingen enbart för Allahs skull. Man har uppriktighet som det kallas. Man gör handlingen endast för Allahs skull. Man dyrkar endast Allah i sina handlingar. Men det räcker inte. Man måste också ha kunskap om hur den här handlingen ska gå till och utföras så att den är och räknas som korrekt. Och det är att man gör den handlingen så som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har lärt oss och beordrat oss med. Inte att man gör en handling och bara hoppas att om jag gör den här handlingen för Allahs skull så det spelar ingen roll vad jag gör eller hur jag gör det. Och allt det här kräver kunskap. Så den raka vägen består av kunskap och handlingar. Att hela tiden vara stadfast på Allahs religion och hela tiden vara Guds fruktig, det vill säga att man gör det Allah har beordrat och håller sig borta från det förbjudna, det är ett mål som vi strävar efter. Men vad händer när vi faller till korta, vilket alla människor gör? Alla människor syndar och gör fel och kommer till korta. Kanske man viker av lite grann ifrån den raka vägen. Vad gör vi då, om vi nu gör det? Allah Azza wa Jalla, han nämner i Al-Qur'an: innama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu. Allah Azza wa Jalla, han nämner i Al-Qur'an vad som kan betyda att sannoliken så är er en Gud en enda Gud. Fastaqimu ilayhi. Här kommer ordet istiqama. Men när man faller till korta och när man kanske viker av och när man hamnar i någonting som är en synd eller en brist eller ett fel, vad gör man då? Jo, Allah Azza wa Jalla nämner wastaghfiruhu, och be honom om förlåtelse. Så när muslimen kommer till korta så ska han eller hon inte ge upp och känna att oj, nu har jag hamnat kanske i en synd, eller nu har jag hamnat i det ena eller det andra. Det är ingen idé att jag försöker fortsätta. Det är ingen idé att jag kämpar. Jag kan lika bra ge upp. Det här är vad shaitan vill. Man ska heller inte vara överdriven åt andra hållet, att man tänker nej, men det här är ingenting, det gör ingenting.
Att synda spelar absolut ingen roll. Nej. Man återvänder tillbaks till Allahs raka väg. Man återvänder tillbaks till lydnad och man ber Allah om förlåtelse. Precis som i hadithen som vi nämnde från profeten sallallahu alaihi wasallam, där han beordrade oss med Guds fruktan. Var Guds fruktiga, frukta Allah vart ni än är. Men sen då? Om jag nu faller till korta, vad gör jag då? Jo, följ upp en dålig handling med en god handling. Så att den goda handlingen kan sudda ut den dåliga handlingen. När man har hamnat i en synd eller gjort en dålig handling, så ber man Allah om förlåtelse och man försöker göra fler goda handlingar. Därför att goda handlingar suddar ut de dåliga handlingarna. Goda handlingar suddar ut synder. Grunden till att man ska kunna vara stadfast, det är att ens hjärta är starkt. Att ens hjärta är stadigt på det som vi nämnde i början. Nämligen att hjärtat ska vara stadigt på la ilaha illallah. Hjärtat ska vara stadigt på tawhid. Att endast dyrka Allah azza wa jalla. Vi måste också skaffa oss kunskap, sa vi, om Allah azza wa jalla, vår Herre. Därför att när hjärtat känner till Allah, och när hjärtat fruktar Allah, och när hjärtat älskar Allah, då vill hjärtat nå Allah och träffa Allah. När hjärtat hoppas vid Allah och förlitar sig på Allah och vänder sig bort ifrån allt annat än Allah. När hjärtat är i det här tillståndet, då kommer också ens kroppsdelar att bli stabila i att lyda Allah azza wa jalla. Så man korrigerar sitt hjärta, som är grunden till allting annat. För hjärtat kallas för kroppsdelarnas kung. De viktigaste handlingarna i islam, och de som man närmar sig Allah mest med, det är de handlingarna som är obligatoriska. Som till exempel bönen, som är den andra pelaren i islam, efter trosbekännelsen la ilaha illallah, som vi väldigt kort har förklarat, Muhammad är Rasulullah. Pelaren som kommer efter det är bönen. De fem dagliga obligatoriska bönerna. Och det är det första som muslimen kommer att frågas om på domedagen, vad gäller handlingarna man har gjort. Profeten sallallahu alaihi wasallam har nämnt att det första man kommer att frågas om på domedagen är bönen. De fem obligatoriska bönerna. Och sen förklarade profeten sallallahu alaihi wasallam att om de bedöms som bra, så kommer resten av handlingarna att bedömas som bra. Men det är mycket, mycket farligt om bönen bedöms som dålig. Att man inte har gjort bönen, eller inte gjort bönen i tid, eller inte gjort den på ett korrekt sätt. Så att resten av handlingarna bedöms som dåliga. Och bönen leder till väldigt, väldigt mycket gott. Både i det här livet och i nästa liv. Och det är ett mycket, mycket starkt verktyg för att en muslim ska kunna vara stadfast. Hur ska man kunna vara stabil och stadig i sin religion om man inte utför sina fem dagliga böner? De leder till otroligt mycket gott. De håller en muslim borta ifrån skamlösa och dåliga handlingar. Det för en muslim närmare sin skapare och herre. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa att det närmaste en tjänare är sin herre är när han är i sujud, när han faller ner på ansiktet i marken. Så profeten sallallahu alaihi wasallam uppmanade oss att göra mycket dua när vi är i sujud. Eftersom du är nära din herre. Bönen är relationen mellan dig och din skapare och herre. Vi kommer att stå framför Allah azza wa jalla på domedagen. Och vi alla hoppas att det kommer att gå bra den dagen. Den dagen då alternativen är att stiga in i paradiset eller stiga in i helvetet. Så vi ska kämpa för att stå framför Allah bra i det här livet. På ett bra sätt i det här livet när vi står framför Allah i bönen. Att vi lär oss om bönen. Förstår vad bönen är. Att det viktigaste i bönen är att man har inlevelse i bönen. Att hjärtat lever och är närvarande i bönen. Så de bästa handlingarna som man närmar sig Allah med är de obligatoriska. Som att man ber de fem obligatoriska bönerna, att man fastar i månaden Ramadan som är en obligatorisk fasta och så vidare. Sen efter det så närmar man sig Allah med frivilliga handlingar. Som frivillig bön, frivillig fasta, frivillig dua, frivilliga handlingar av alla dess slag.
På det här sättet kan en tjänare komma mycket, mycket nära sin skapare. Och de bästa handlingarna är de som är regelbundna. De som man utför regelbundet, även om de skulle vara få handlingar. Det är bättre att göra dem få, men regelbundet, än att göra mycket handlingar ena dag eller ena veckan och sen inte göra några handlingar alls andra dagen eller andra veckan. Det här leder till att personen blir stabil i sin religion, att han får istiqama. Så de bästa handlingarna är de obligatoriska och det är de som är regelbundna. Som vi sa så är islam en gåva som vi har fått och det är den största gåvan. Och vi ber Allah Azza wa Jal att han ska stärka oss i våran tro. Att han ska ge oss mer iman. Att han ska ge oss mer kunskap och korrekt förståelse av religionen. Och vi måste vårda våran iman och ta hand om den. Och vi måste vara rädda för att förlora våran iman. Och iman stiger och går upp av goda handlingar och lydnad till Allah. Och våran iman sjunker av olydnad och synder till Allah. Så vi ska akta oss för synder. Vi ska akta oss från sånt som är olydnad till Allah. Och vi ska vårda och ta hand om våran iman. Och se till att våran iman stiger. Och det gör vi genom att frukta Allah. Genom att vi lär oss Allahs religion. Och att vi praktiserar religionen på ett korrekt sätt. Jag vill bara avsluta kort innan vi går på lunch. Med att en muslim ska vara stolt över sin religion. Om du nu har fått en gåva från Allah, att han har valt dig till att praktisera den här religionen och följa den här religionen, så är det någonting som du ska vara stolt över och känna mycket, mycket glädje över. Det är ingenting man ska någonsin skämmas för. Hur kan människor som inte följer sanningen vara stolta för det de gör? Hur kan människor som följer vilken kultur de än följer eller vilka seder de än följer eller vad det nu än de gör i sina liv vara stolta över det de gör fast det kanske är någonting som är haram i Allahs religion? Och vi inte är stolta för att vi lyder Allah, våran skapare. Det är helt upp och ner, det är helt fel. Utan en muslim, han ska vara stolt och hon ska vara stolt över den här gåvan och över den här religionen. Man ska inte skämmas för det någonsin. Du ska veta att Allah Azza wa Jal är med en muslim. Han är med de troende. Han är med de gudsfruktiga. Han är med de tålmodiga. Allah Azza wa Jal är Al-Aziz. Och de brukar översätta Al-Aziz till den allsmäktige. Al-Aziz innebär att ingen kan övervinna Allah. Ingenting kan stoppa Allah Azza wa Jal. All makt och ära hör till Allah och kommer från Allah. Så vi ska söka vår ära och status och stolthet ifrån den som ger. Och det är Allah Azza wa Jal. Även om människor skulle vara missnöjda, eller någon kanske är missnöjd med det som du följer, eller ditt levnadssätt, eller så som du lever, så ska du veta att det är omöjligt att göra alla människor nöjda. Det är ett mål man ändå inte kan uppnå. Jag menar, det är svårt till och med att vi ska göra alla i vår familj nöjda med oss. Det är svårt att man ska göra kanske alla ens kompisar nöjda med allt man gör. För att människor är olika. Om du är 10 personer nöjda så är det 10 som ändå är missnöjda. Så vi ska sätta som mål istället att vi ska göra Allah Azza wa Jalla nöjd. Göra de handlingarna som Allah är nöjd med. Inte försöka hela tiden sträva efter att göra människorna nöjda. Utan vi ska vara stolta och tacksamma över den här gåvan, över den här religionen. Och är vi tacksamma, och tacksamhet är att lyda Allah, så har Allah lovat att han ska ge oss mer. Men vi ska också veta att vägen till paradiset också är omgiven av prövningar och svårigheter. Allah Azza wa Jalla har lovat att pröva de troende. Och man ska inte tro att paradiset är gratis eller att vägen dit är lätt. Så man måste ställa in sig på och vara beredd på att det också innebär prövningar och svårigheter. Må Allah Azza wa Jal stärka oss alla i vår religion. Må Allah Azza wa Jal ena oss på sanningen, bröder och systrar. Och jazakumullah khaira. Och sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.